Åsa Linares Norlin, ordförande i Svenska Parasportförbundet och Sveriges Paralympiska kommitté. Jag heter Bo Sköld och jag är generalsekreterare för Svenska Parasportförbundet och Sveriges Paralympiska kommitté. Du kommer att starta en förstudie för att se över förutsättningarna för ett eventuellt vinterspel i Sverige 2030. Det som känns väldigt positivt nu med en förstudie, det är ju faktiskt att det inte finns några krav på att man ska genomföra, utan vi ska titta på förutsättningarna. I den här förstudien så kommer man ju titta på vilka förutsättningar vi har i Sverige för det här. Det handlar ju dels om anläggningar och arenor såklart, och det handlar om ekonomi. Grovt sett skulle man kunna säga arenor, och sen är det politiken som måste vara med, vi måste ha hela idrotten med oss och vi måste förstås kunna finansiera det på ett bra sätt. Och utifrån det parasportpolitiska perspektivet så tror jag att det här är en förstudie som kommer att kunna gynna oss väldigt mycket när det gäller att se över vilka förutsättningar våra idrottare har för att kunna vara delaktig i idrotten. Och det tror jag kommer att sätta mycket ljus på de frågorna, vilket jag tror är väldigt positivt. Så det kommer att bli en spännande resa, och den ska vi göra tillsammans då med SOK och RF. Och jag tror också just den här vikten av att vi är tre organisationer som tillsammans pratar med en enad röst i det här. Att vi ser att det här kan vara någonting som är väldigt viktigt för Sverige på längre sikt. Då tror jag att det finns en längtan och en önskan om att göra någonting i den gemensamma idrottsrörelsen när det handlar om att hitta ett mål där framme och arbeta för bättre idrott för fler. Tanken är att vi ska ha en delrapport framme någonstans i april, maj, så både årsmötet hos SOK och hos oss då på SPK, eller Svenska Parasportförbundet, så att vi kan få med oss underlaget för den fortsatta resan om det känns rätt och bra. Sen gäller det förstås att ta nästa steg och börja diskutera vem gör vad och göra det på ett så klokt sätt som möjligt framåt, så att vi kan både lösa vår huvuduppgift som vi har kvar och samtidigt kunna lägga tillräckligt mycket med tid och ansvar på att genomföra förstudien.